Jag tror att jag och Linnea kommer gynnas av att Erik styr den här veckan. Jag tror att det är Daniel och Allan som ligger risigt till den här veckan. Men det här räddar ju inte Filip nämnvärt. För hur ska Erik välja? Alltså, han kommer ju inte välja Linnea. Mm. Punkt slut. Så det är vi tre som står här som är potentiella förkämpar. Och då kommer ju kanske Erik vilja ta ut dig eller mig. Ja, mm. Det tror jag. Och det är stor risk att både du och jag skulle välja Filip. Ja. Ja, jag skulle kunna tänka mig att välja Linnea också. Mm. Ja. Mm. Ja, men jag fick reda på igår att det inte finns något bekräftat om hennes kunskapsnivå, utan att det är en myt som hon själv har skapat och spridit. Den tycker jag är intressant. Och ingen har sett henne öppna bondepraktiken. Nej. Den är jag ju våldsamt intresserad av att syna. Det har ju varit upphåsat om att Linnea är ju så fruktansvärt bra på kunskap. Ingen har någonsin sett henne läsa bondepraktiken. Utan hon har själv byggt upp en myt om hennes kunskapsnivå och kör en ganska hård skrämseltaktik som har fungerat skitbra fram tills nu. Men jag börjar bli lite sugen på att syna det. Och det skulle ju vara katastrof för Erik om han valde mig som första kämpe och jag plockade Linnea som andra kämpe. Det blir ju en rolig vecka det här ändå. Ja, det.